Välkommen till Riket Tillsammans. Detta är dagens avsnitt. Ny EU-lagstiftning. Under 2022 kom det en ny EU-lagstiftning kring hur fonder ska redovisa sina avgifter, att det ska bli mer transparens och att kostnader som tidigare bara har liksom inte redovisats ska göras istället för att bara tas på avkastningen. Mm. Alla fonder kommer nu att se dyrare ut. Den här nya EU-lagstiftningen kommer medföra att om inte fonder redan har höjt sina avgifter så kommer de att göra det. Men det fina är, de här avgifterna har vi ju redan alla betalat tidigare, så trots att det ser ut som en höjning så kommer vi inte betala mer, utan det kommer vara samma. Men man behöver inte bli chockad, som jag blev, bara så här, gud den har blivit mycket Det har jag haft fel? Utan nej, det är bara att kostnaderna redovisas mer transparent, och det är bra. Olika typer av avgifter. Vi kommer att prata om olika typer av avgifter som belastar den fond, direkta och indirekta transaktionskostnader. Vi kommer att prata ganska mycket om spread, det här skillnaden mellan liksom köp och säljkurser och hur det drabbar fonder. Och framförallt räntefonder kommer att öka, se ut att öka mycket i avgift till följd av det här. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privat ekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag, så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver den här kanalen heter Caroline och Jan Bollmesson. Välkommen till dagens avsnitt 306 som är reklam för Lysa, där vi intervjuar Patrik Adamsson. och... Eh, detta, är ju ett lit, detta blev ett lite nördigt avsnitt, mm. eh, men det hänger ju så fint ihop med det förra avsnittet, 305, där vi pratade om avgifter. Och jag ska faktiskt, man ska ge äras den som äras bör. Och det var ju faktiskt både Patrik som uppmärksammade oss på den här nya EU-lagstiftningen, som de poliser har suttit mycket med, de måste med, ha koll på det. De måste ha koll på det. Och sen ringde han så bara du John, du vet det kommer se ut nu att vi ökar från 0,3327 till 0,374. Alltså det är så roligt. <laughs> Vadå då? då? Nej, jag vet du pratar ofta med Patrik, men alltså just det samtalet. Ja, men, det jag, ja. jag var inte närvarande. Nej. Nej, men, för, för att de är, alltså, vi ska alltid sänka avgifter. Och avgifter du vet, mm. alltså, han blir ju genuint lycklig när han lyckas sänka avgifter med en baspunkt, alltså, mm. 0,01 procent. Men det fattar man också, alltså, 0,01 procent, det kan man säga, vem bryr sig? Fast du vet, förvaltar man över 20 miljarder du vet, det spelar roll. Ja. Och, och det var faktiskt han också som inspirerade till förra avsnittet, som så bara så här shit vi har inte gjort ett avsnitt om avgifter. Men, mm. men detta, lite, lite, lite detta avsnitt kommer bli lite nördigt även om det är allmänbildande och vi försöker ändå så att alla kan hänga med. Mm. Men vi kommer prata mycket om den här EU-lagstiftningen och, och grejen är ju att vi såg till exempel att räntefonder kommer att höjas med i snitt 0,2 procent. Vi har till och med sett vissa fonder i Sverige som har ökat med 0,4 procent. Så att jag tycker att ja, men detta är intressant, detta är positivt och, och sen ska jag framförallt, efter 306 avsnitt, så är det Patrik som kommer den här tumregeln för hur man snabbt kan räkna ut avgiftens påverkan som vi byggde mycket mm, avsnitt 305 för. Så att, ja, vad tror du med dig? Ni, förutom att ni rätade med mig när jag skulle citera Jack Bogle. Ja, nej, men jag vet inte. Men jag tänker mer på det här med att hur, alltså det konstiga är att av, avgifterna ser ut att bli högre. Ja. Men de är inte det. Alltså jag kan inte ja. riktigt få, få grepp om det. Ja, men om man säger så här, att om, om en fond historiskt har kostat 80 kronor mm. och sen har man betalat 20 kronor som inte syns, för de har ja. aldrig Men de 20 kronorna har kostat oss, att vi har inte fått de peng, 20 mm. kronorna i en högre avkastning. Nej, än med. Mm. Så nu är skillnaden så att du kommer fortfarande få samma avkastning, alltså allt annat lika. Och det kommer stå att du betalat 100 kronor istället, så att man flyttar de där 20 kronorna, flyttar man så att de blir tydliga. Men ja, du har fortfarande ja. historiskt bara betalat okay, jag 100 kronor. Mm. Vi behöver inte göra det mer komplicerat än så, utan jag tänker att vi släpper på eh, Patrik. Varmt välkommen tillbaka, Patrik Adamsson. Du är ju vd och grundare till Lisa och du har ju haft en lång bakgrund i finansbranschen, jobbat på Merrill Lynch, varit i London, jobbat med private equity, kom hem till Stockholm, jobbade på Nordstjärnan och sen för eh, ett antal år sedan så blev det Lisa tillsammans med ett par medgrundare. Och nu är du ju liksom en av jag tror den gäst som har besökt oss flest gånger. Så välkommen! Vad roligt, tack så mycket. Det är jättekul att vara här igen. Ja, något du vill lägga till? Eh, nej, nej, det tycker jag inte. Det känns som att många av de här sakerna är rätt långt tillbaka i tiden nu. Vi har ja. på med Lysa och funnits i sex år, som man kan kund nu. Så ja, men precis. Att... 2017 precis. vill jag minnas. Precis. Det var ju då jag brukar berätta att jag hade min existentiella kris. för jag var så här, <laughs> Innan hade jag mina fondportföljer och sånt och sen kom ni och så var så här, okej, okay, de gör det enklare, de gör det snabbare, de gör det billigare. Vad ska jag göra? Men tydligen har vi båda mycket att göra. Ja, så det, det man, är till... får, man får tid över till andra som man kan fylla tiden med istället. <laughs> exakt, exakt. Men du, vet du vad? Så här, eh, du ringde ju mig här, här om veckan lite, lite entusiastisk och var så här, ja, så här, vet du vad, jag har en idé. Ska vi, ska vi nörda lite? Och jag bara ja! <här> liksom, om avgifter. Eh, och det var ju så att det har kommit en ny lagstiftning eller inte ny, alltså den kom ju 2022, mm. men den skulle börja gälla liksom i juli 2022, men sen blev det uppskjutet och så skulle det börja gälla första januari, men den är väl fortfarande inte igång. Så jag tänker att vi ska prata lite om det. Det blir liksom fördjupning i avgifter, men jag tänker, jag tänker så här, va, om vi börjar ett steg bak. Varför tycker du det är viktigt med avgifter? För du är typ den jag känner som är mest nördig när det gäller så här, så här förlåt, jag ska, du ska få prata, men Patrik kan ringa och så bara, vet du vad, nu har vi förhandlat ner växlingsavgiften en baspunkt, alltså 0,1 problem, och är jättelyckliga <laughs> över det. Är. Ja, nej, det, är, det är väl specialintresse <laughs> som man verkligen kan nörda ner sig rejält i. Och om man ska säga varför, så när man tycker att det är fantastiskt roligt med sparande investeringar som jag gör, och man börjar titta lite närmare på det, då kommer man rätt snabbt fram till att Bland det viktigaste, om inte det viktigaste, man kan tänka på är vilka avgifter man betalar. Så mm. att, eh, det ligger väldigt varmt kring hjärtat. Men, men om du skulle ta det ytterligare, så här, för den som lyssnar. Varf varför ska man lyssna på ett avsnitt om avgifter? Vad har du för påverkan på den vanliga spararens liv? Liksom? Jag skulle säga att jag har två stycken påverkan. Den första påverkan är att eh, du får mindre pengar över till dig själv. Helt mm. enkelt. Så att eh, Du får mindre pengar att spendera på annat ju större avgifter man betalar. och Den andra delen är att det påverkar incitamenten i finansbranschen. Så bero, precis som i vilken annan bransch som det gäller. Så beroende på var man som finansbolag, om man ska sälja en produkt, tjänar mer pengar eller mindre pengar så kan det påverka hur man presenterar saker. Så det är väldigt viktigt att vara medveten om det som kund. Vilket av de här alternativet tjänar det här bolaget som jag pratar med mest pengar på? Mm. Mm. Men, varför, var, jag, för, jag, jag tänkte, varför ringde du jag och frågade om ni skulle låna <laughs> kring avgifter? Var det då <laughs> för att jag är lika nördig. Jag satte igång det hos dig, Patrik. Vi, ja, vi, vi är några rätt många poliser som är rätt nördiga i det här och vi satt och pratade om det och då så tänkte jag lite efteråt så här att vem vem mer kan vara väldigt nördig kring avgifter och tycka att det här är intressant? Och Den listan blev rätt kort, men Jan, Jan var högst upp på den. Och det, här är, och det här är faktiskt väldigt... Eh, det vi kommer prata om nu, eh, det är väldigt bra, för att det gör att avgifter kostnader blir ännu tydligare. Eh, vad man betalar. Men det är också något som har gått lite under radarn, så det är inte så många som har pratat om det här. Det finns inte så många artiklar att det har kommit en ny lagstiftning, en ny förordning och att det påverkar just för fonder och försäkringsprodukter hur man ska redovisa avgifter. Mm. Mm. För det var en ögonöppnare för mig, det som du sa just med incitamenten. Att, att du sa också att detta är ju det största problemet i finansbranschen. Att har du liksom en rådgivare som kan tjäna olika pengar så beroende kan, kan, på vad den på, vad den på andra dig. sidan mm. liksom bordet väljer, så blir det ju väldigt svårt att få liksom oberoende eller objektiv eller, rådgivning. Ja, som det bästa alternativet i fondväg mm. eh, för dig. Liksom. Ja. Ja. Och, och vi har ju pratat om detta i andra sammanhang, om man tar en bankrådgivare som ska sälja en fond som kostar 1,4 eller 0,2 Alltså då pratar vi ändå sju gånger skillnad. Så, mm. kunde, så att, Jag tror det var ditt exempel, så sa du så här, men du vet, rådgivaren har råd att tappa sex kunder och att den sjunde väljer så tjänar den lika liksom mer pengar än mm. på de andra sex. Mm. Men John, du, på Instagram hade vi ju en graf, eller ja. ett quiz var det väl, ja. där vi frågade så här, vad tror du eh, att försvinner. Liksom. Eh, hur mycket pengar försvinner i så avgifter? Mm. På en ja. procent. Ja. Om man har en procents avgift på sin fond. Ja. Och Folk svarar fel på det, för det är så svårt att fatta att det kan vara så mycket. Vad var det? 30 procent ja, av vinsten? Sen, eller ja, precis. Sånt. Jag hade, jag hade ett, ex, äh, en, äh, ett exempel där jag sa att om man sparar i 25 år, så 100 000 från början, 1000 kronor i månaden och så har vi två fonder, en som kostar 1,3 och en som kostar 0,3 procent. Då, då gav vi alternativ så här. Hur mycket mindre får man? 1 procent mindre i vinst, 10 procent, 20 procent eller 30 procent lägre vinst. Och då var de flesta så här, gissa på 10, 10, ja men det är 10 procent mindre. Nej, men det är det inte. Det är 30 procent. Ja. Det här är rätt komplicerat, för att man tänker på att man betalar för en tjänst som ett finansbolag säljer, så är det rätt mycket annorlunda, eller det är oftast uppslagt på ett annorlunda sätt jämfört än att man går ut och köper i princip vilken annan vara som helst. Och Man kan dela upp det på några delar, men en sån här del är att istället för att, eftersom det är där ofta du har dina pengar, mm. om det är på en bank eller du har den i en fond, så tar man ju avgiften i banken eller du tar avgiften i fonden. och Sen kan du gå in och se vad du betalt, men inte så att du tar fram ett kreditkort och sen betalar du och sen ser du avgiften. Mm. Mm. Denna, så att det, och det är rätt naturligt att det är så, just eftersom det är där dina pengar finns på banken. Mm. Och då blir det lätt att ta dem också, för det syns <laughs> ju inte. <laughs> ja, alltså det, det, det är svårare att åtminstone hålla koll på det som, ja. som kund. Sen är det en annan sån här del som ni är inne på och det är att avgiften är väldigt låg idag. Mm. Så säg att man betalar 1 i avgift. Sen som ofta de här avgifterna fungerar så är det ju så att varje dag då betalar man 1 delat med 365. så att Då är du ner på ett väldigt litet belopp som det rör sig om. Alltså mindre än 0,01 som du faktiskt betalar idag. Så jag säga, men jag kan innan jag tar tag i det, det är inte så mycket just idag, så jag kan mm. vänta lite på det. Men som man säger, så att 1% blir väldigt mycket pengar över tid. Mm. och Då är det precis som att ränta på ränta är någonting som är väldigt positivt. Man investerar, att ja men, jag investerar jag kanske har 100 000, jag får 110, 110 000 efter ett år och gått upp 10 Nästa år om jag får 10 till, ja då får jag, jag uppe i 121 000, för det kommer ytterligare 1000 lapp från den första jag har tjänat. Så är avgifter funkar på samma sätt, att, men negativt. Mm. Så det blir hela tiden lite värre. Det, det blir liksom en alternativkostnad ja, och det tror jag många inte tänker på. Ja. Utan man tänker bara så här, ja, men jag betalade 100 000 i avgifter under den perioden, Liksom kanske 25 år. Men vi tänker inte så här, men de där hundratusen som du betalade avgifter, de hade ju kunnat tjäna nya pengar ja. eh, till dig. Precis, och sen är det den här, att jag tycker också det är jättesvårt att tänka när man kommer upp till 30 procent. Men en bra tumregel är ändå att om man tänker eh, att man har, säg en tioårsperiod och sen är det en avgift man betalar. Det är inte exakt på grund av ränta-ränta-effekten men det är rätt bra att ta en avgift en gångat med tio. Alltså, det ger en approximativt rätt. Så säg att du betalar en procent i år och sen så går det tio år. Då har du betalat 10% mm. av vinsten. Av totala beloppet. Av totala beloppet. Av totala beloppet. Mm, så är Det ju. Mm. Och eh, det är inte exakt rätt för det kommer kanske gå upp eller ner lite som påverkar. Men liksom, istället som för att tung, gå in i en tumregel så kan man bara ta den procentsatsen och så gånger man det med 10. Där är det ju särskilt viktigt kanske om man tänker till pensionen. För där är det många som har 30 år till pensionen. Det är inte ovanligt att avgiften ligger på 2 Och Tar du då 30 gånger 2, då är det 60 Som... Är. Så det blir väldigt stora siffror mm. av det hela. Vad ja, tänker, tänker du, Karin. Det Man, man tänker inte att man ju. betalar 60 procent i nej, avgifter. Och nej. Jag, har, jag, jag har inte fattat att det kan vara så höga avgifter heller på, i, i vissa pensionsfonder. Nej, nej, men vet du vad? Det finns ju en, en leverantör som vi använder i ett sparande för barnen som har med bostäder att göra. Där finns ju en fond som kostar 2,7 <laughs> Alltså, du vet, det är bissalt. Det är Och Ofta kan man säga att om man tittar att många av dem, Det finns många bra produkter som man kan välja. Så att man inte, det, är inte, det är inte ovanligt att det ligger upp mot, kan vara, ligger upp mot 2 om man räknar till 80. Men det finns också många alternativ som är billigare. Så jag skulle mm. inte säga att ändå är snittkunden i sin pensionssparande i Sverige. Mycket på grund av att de kollektivavtalslösningar som finns, som man kallar för kryssval, de är bra pris pressade generellt sett. Jag har massa statistik på ja. det här, men genomsnittsfondavgiftning i Sverige tror jag ligger på 1,4%. Den har sjunkit eh, sedan 2011 mm. eh, och vi ligger typ näst bäst i Europa. Mm. Så vi ska faktiskt vara ganska nöjda. Jag tror att den kapitalviktade fondavgiften i Sverige ligger på 1,01 procent. Eller något sånt. Så att det är ändå hanterbart. Ja, och om man tittar så här internationellt sett i jämfört med olika europeiska länder, så är fondavgifterna i Sverige, ligger rätt bra till. och ja. Även om man tittar kring finansbranschen och hur det funkar. Vi har haft en del utmanare, liksom nätmäklare, de bankerna mm. som finns har fondtorg som är ändå digitaliserade. Så att eh, även om jag tycker att det är för dyrt i Sverige, ja. så är det ändå bättre än vad det är i många andra men jag, länder. Men Då undrar man ju hur det är i jo. utomlands. Ja, men det kan jag berätta. Ja. Det var ju det jag tänkte säga. Ja. Så Sverige har 1,01, det var typ Som... 2020, i kapitalviktad från genomsnittsavgift. Oh, man tittar inte på vad, man, Istället för att ta så här, hur många fonder finns det i Sverige och sen räknar man snittkostnad på alla fonder, så tittar man vad har människor satt in sina pengar mm. och vad betalar folk då i snitt? Ja. Vad är den kapitalviktade ja. snittkostnaden? Mm. Då ligger den på 1,01 procent, typ 2021 mm. eller något sånt. Mm. Nån siffra jag hittade. Eh, vilket land, då får ni gissa nu. Nu blir det frågesport till dig som lyssnar också. Vilket land har högst fondavgifter i Europa? Schweiz. Nej. Borde jag veta. Frankrike. Jag skulle, jag skulle... Om du har sagt lägst, har du gissat på Irland eller Nederländerna? Äh, mm. Nederländerna är lägst. Ja. Det är men, helt rätt. Och, och Sverige, du, nummer två. Ja. Sverige är nummer två. Mm. Och om du säger vem har högst? I EU? Eh, Tyskland ligger väldigt högt, men jag tror inte de är högst. Nej. Eh, jag skulle... Det är lite svårt en del av de länderna som är i Östeuropa, för de har inte så bra koll på... Jag tror Italien ligger rätt högt. Ja, mm. sluta där, ja, så, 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 är, så det är det bra. Italien, typ Italien, Italien. jag till Italien. Det är du som sköter det. är Carro Jag tänkte Italien. Ja. Jag kommer ta det. är fusk eftersom eh, vår vän Patrik här han har koll på sånt här. Ja, Vi två, har, två, ja. jag, men Du resonerade ändå fram. Karo bara visste. Ja. Alltså, det är det. Jag men, visste jag, det, fast alltså, jag sa inte det. Så Italien, vad har de då? 2,02. Mm. Som I snitt. Har, ja, som har dubbel, så sorry. då kan man ha så fyra typ, ja. i en fond? Ja, säkert. Mm. säkert skulle det vara. Men, men det men, som är ja, lite svårt att säga kring det här, det är för att... så Det kan vara fondavgifterna, mm. men sen kan det vara en fråga där hur man tar betalt för andra tjänster runt omkring. Mm. Så ibland så tillkommer ju då rådgivning, eller det kan tillkomma portföljförvaltningsavgifter, eller försäkringsbaserade avgifter och liknande. Så att, det är det som gör det rätt komplext också med avgifter. Därför man kan nörda ner sig. Man, mm. kanske man har lyssnat och tänker, ja, hur kan man nörda ner sig i en sån här sak? Men det är för att det är nästan bottenlöst på olika sätt. Att liksom hur, för det fungerar olika i olika länder och det är olika komponenter. Ja. Man... Jag tänker faktiskt att vi ska gå igenom alla komponenterna, ja. men först så ska vi bli lite upprörda. Faktiskt. Ja. Då fanns det en, jag vet inte om det var en studie eller en bok, som hette Hedge Hedgefund Mirage, mm. som kom 2012 av en person som heter Simon Lack. Och han undersökte amerikanska hedgefonder. och det här Hedgefonder det är ju de som jag tycker är värst. Alltså de tar ju mest avgifter, de ska vara exklusiva och massa sådant. Mm. Så mm. mellan 1998 och 2010, då tjänade de, eh, håll i er, 379 miljarder US-dollar mm. i avgifter. 379. men ni vet hur mycket vinst som gick till andelsägarna under samma period. 70 miljarder. Mm. Så att det totala värdeskapandet var alltså 450 miljarder och mm. 380 av de 450 miljarderna gick till fondförvaltarna. Så att förvaltarna tog 84 procent av vinsten, investerarna fick 16 procent. Om man tittade på att det gick ofta inte investerade investera direkt i de här hedgefonderna, utan då var man tvungen att ha här fonder att man går via en fond för att komma åt den andra fonden. Räknar man in feeder-fondernas eh, avgift så tog hedgefondförvaltarna 98 procent av all vinst mm. eh, och investerarna fick 2 procent. Detta är, ju så här, detta är ju varför jag tycker avgifter är viktigt. för Det var ju redan Jack Bogle, han som startade Vanguard och är liksom så här typ indexfondernas fader. Han sa så här, tycker du som sparar att det är rimligt att du går in med 100 procent av kapitalet, du tar 100 procent av risken, men du får bara typ 50 av vinsten. Om ens det. Om ens det, mm. i vissa fall. Alltså Det är så man blir mållös. Man tror inte det är sant. Ja. Vad, tänk vad tänker du? Med de här jag... för hedgefonderna. Ja, Nej, men det behöver inte vara det... hedgefonder. Det behöver inte ge Det som men... han beskrev i sin bok, Hedgefund äh... Mirage. Ja, just det där... Eh... Det är nog ett extremfall i otroligt mycket pengar. Då, så Det var inte en liten fond, utan det var en stor fond och mm. det var stora avgifter. Det är nog ett extremfall. Det Men jag tycker det räcker om man tittar på ofta vad avgifterna ligger på. Mm. Eh, och vi pratar då om i Sverige fondavgifter lite mm. över, en bit över en procent och eh, Italien två procent och du tänker ändå till pensionssparandet. Mm. Att alltså, Det blir en för stor total andel mm. som eh, försvinner i avgifter. Sen så är det några till saker som kan vara lite krångliga att tänka på kring avgifter. Och det är att det är annorlunda i finansbranschen än vad det är nästan också i alla andra delar av ekonomin där du normalt sett när du betalar mer pengar för någonting så får du någonting med högre kvalitet. Det är ju det vi är vana vid, att jag menar, en bil som kostar 50 000 mer är, eller 100 000 mer är bättre än en bil som kostar 100 000 mindre om man ska köpa någonting. Eller en jacka som kostar mer är bättre mm. än någon som är billigare. Men i finansbranschen är det nästan alltid tvärtom. Att en billigare produkt är bättre än en dyr produkt för kunden. och Det där är väldigt svårt att förhålla sig till. För om man in, det är väldigt ja. ointuitivt. Ja, eh, sen finns det också det att Sen kan man gå, ska man inte heller gå till andra extremer och säga liksom att det är alltid bara det som är absolut billigast som är bäst. För då kan man ha två stycken problem som inträffar. Det ena problemet enligt mig då, det är att eh, det är inte tillräckligt diversifierat. Det är klart, om vi hade gjort en fond med tio innehav, då hade det varit mycket enklare än om man gör en fond med flera tusen innehav. Då blir mm, ja. avgiften lägre. Så då måste man ha någon form av diversifiering. Och den andra delen eh, kring det, det är att ibland så kan det bli billigare om man använder syntetiska kontrakt istället mm. för att köpa fysiska aktier. Så att säga. Och, alltså, det är lite komplext, men istället för att man köper liksom en aktie och håller den i fonden så kan man köpa ett kontrakt på ett index som ska replikera eh, en viss utveckling. Och Då går det att göra det lite billigare, men det kanske man inte vill ha, utan man vill ha det fysiskt replikerande. Så att, eh, Säger du att du äger en Rolex-klocka så vill jag att du har rolex -klockan, liksom. Ja, alltså, ja att inte, lite så helt ja. enkelt. att Det är inte någonting som replikerar. Ja. Sen kan det finnas anledningar, när det är bra att ha en liten del av portföljen. Men där måste man få till en balans helt enkelt. Ja. Men vet så du vad? Nu, nu känner jag mig idag som liksom sug på Jack Bogle. Ja. Vet du vad han sa? Han sa så här, i finansbranschen så får du vad du inte betalar för. Mm. Liksom, så att, och han var såhär, Cost, costs matter. Jag behöver like. tänka så, vad menar han där? Du får vad du inte du betalar för. för. Ja, men det är det som uh... det var sammanfattningen av Patriks... <laughs> uh -huh. vi säger allt... Jack Bogel, han hade alltid många citat som var så här, tvärtom. Och då är det såhär, du får vad du betalar för. Jaja. Så låter det. Mm. Och då var han så här: du får vad du inte betalar för. Jo, men om jag då betalar eller, du vet, Jag blir helt så förvirrad här nu. Vad menar han med jag, jag okay, det? det. Dig, bara, you fattu, you, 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 you. Jag lyssnade på dig, Patrik. Låga avgifter! Jo, jo, jo. Har jag en fond med låga avgifter eller har jag en fond med höga avgifter? Så bara, vad, får jag, när jag inte, eller, vad, vad får jag i den låg, låga fonden? Så här, låga avgifter är bra, yeah. så du vill inte betala för saker. Du får bättre kvalitet på, på låga avgifter. Ja, yeah. mm. okay. då får jag... Då får jag det kändes Sutsamma. som att det här, det här citatet alltså var inte något Jag vet inte vad som hände något, med, något, med mig, något, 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 men, men med det kontentan är, är att det är bra med låga avgifter. Ja. ja. Vi börjar klippa bort <laughs> Ja, jag, jag hänger inte helt med på citatet heller faktiskt. <laughs> ja, men vad fan. <laughs> okay, Ska vi klippa bort det? Ja, jag, känner, mm. jag känner, känner mig lite angripen här. Nej, men ta något, Nej, är annat. Jag. Ta, ta är, något jag. annat. Jag tycker annars att han är bra. Ja, check, check, check. Ja, ja, okay. mm. Men vet du vad? Men det du skulle kunna göra istället är att du skulle kunna ta den här med Warren Buffett. Ja. Eh, som det här att hans kompisar som är vana att betala mycket, det är de som investerar sämst. Okay. Ja, det, ja, känner du igen den? Nej, jag, har, jo, jag känner också igen den. Ja. Nej, men att de som oftast har sämst äh, portfölj av hans vänner, det är de som är mest förmögna. för Det är van, man har av deras förmögenhet och att de ska kunna betala för någonting, Då ska de få nånting som är bättre i livet. Om det är bättre i USA, skolor eller vad det är, mat ja. mm. och liknande. Mm. Ja. Så det hade varit ett alternativ. <laughs> <laughs> Okej, okay. nu tänker jag att jag byter samtalsämne <laughs> <det> här. <laughs> Jep, Fondföreningens, fondbolagens fondförening gjorde en, fondbolagens förening, eh, gjorde en undersökning där de tittade på så här, eh, om människor vet om fondavgifter och mm. vad de tittar på när de, eh, när de väljer fonder. Vet, ni hur mycket, vet du hur många som kollar på fondavgiften? Och jag tror inte det är så många. Nej, 30 procent av alla kollar inte ens på fondavgiften. Så mm. den är liksom inte ens med i beslutsprocessen. 40 tror jag det var, 47 procent tyckte att den var viktig, men de kollar inte alltid den. Mm. Jag tror det är lite som en bil när man ska köpa bil. Låt oss säga att det är jag då och jag tittar så på färgen om det är fin, liksom, fin kaross ja. och sådana saker, men jag kollar inte så mycket vad den kostar att underhålla. Typ. Nej. Ungefär var, så. Nej, och sen, och, och sen var det så här att 47 procent av alla som köper en fond, den viktigaste... det tror jag ni kommer gissa. Vad är den viktigaste faktorn? När man köper fond? Ja. Ja, jag har en... Ja. Typ namnet eller nåt sånt. Där. Historisk avkastning. Exakt. Ja. <laughs> Okej, okay, För dig som bara lyssnar, <laughs> <rycklar, laughs> alltså, Patrik himlade med ögonen. Ja. Det, nej, men det, och, jag vet att det, det är också väldigt naturligt uh, att man gör det, och det finns ett det kan ju finnas ett litet värde i att titta liksom på historisk avkastning. Om man tänker på, men är det här en aktiefond och hur mycket har den avkastat? Eller är det här en räntefond och hur mycket har den avkastat? Speciellt om man tittar under långa tidsperioder. Men ofta när man tittar på historisk avkastning, så blir det ju vad har gått bäst de senaste åren? Det är väldigt naturligt. Mm. Alltså jag har ju suttit och tittat på det här också, ska jag säga. Mm. Liksom, det är väldigt ja, ja, mänskligt. jag inte oskyldig heller. Eh, kanske därför jag eh, och Det blir väl lite så för att eh, om man då väljer att investera istället, som jag tycker man ska göra väldigt brett, liksom i fonder med låga avgifter, så kommer man aldrig vara den som är bäst. Utan Det kommer alltid finnas några typer av fonder som har gått bättre det senaste året. Tre åren, fem åren, sen under väldigt lång tid så säger den statistiken som finns, den forskningen att det kommer gå bättre om man investerar i fonder med låga avgifter. För att det är osannolikt att de som har gått väldigt bra under en kort tidsperiod kommer fortsätta gå bättre. Mm. Och, den, den är väldigt viktig att för, förstå, liksom att det är mycket pengar som kan gå förlorade just om man tittar på vad som har gått bäst de senaste tre åren. Den köper jag för det kommer fortsätta gå bra därför. Och Så är det inte. I så fall hade alla investerat på det sättet. Mm. Utan den historiska avkastningen säger väldigt lite om framtiden. Och ofta mm. är det så att den som har högst avkastning har ofta har tagit mer risk. Mm. Och När det vänder så är det jättesvårt att behålla det. Mm. Det är det som jag kan tycka är lite så här orättvist ibland när man blir jämförd. Jag rekommenderar alltid det. Så här, men köp Lysar, köp en indexfond. Och sen så blir det här, så under en period blir man jämförd med teknikfonder. Mm. Och Jag lovar detta är en förutsägelse som här kommer att gå fel. Men om tre år så kommer alla jämföra det med AI-fonder. Mm. Och så kommer man vara liksom så här, varför slår ni inte den? Nej, för att tre år efter så kommer det vara något annat och det går att inte att veta i förväg. Nej. Nej, Men vet ni vad? Då ska mm. ni få höra ett citat här från avsnitt 123 av Russell Kinnell som är forskningschef på Morningstar. Mm. Och Morningstar är ju de som delar ut de här stjärnorna som, till olika det, fonder, till olika fonder mm. där det dessutom bevisat att det är liksom inget samband mellan, mellan stjärnorna och framtida avkastning. Och Då skriver han så här, i, liksom, de skriver detta i en rapport. The expense ratio is the most proven predictor of future fund returns. We, fin, we find that it is a dependable predictor when we run the data. This is also what academics, fund companies and of course Jack Bogle find when they run their data. We have done this over many years and many fun types and expense ratios consistently show predictive power. Mm. Vilket jag tycker är... så Vad är din kommentar? Men Kan du inte bara säga ja. vad det står på svenska? Vad den säger så här, de har, Mornings har undersökt under många perioder, eh, liksom fonder, och så säger de liksom att den, den bästa prediktorn, eller det som ger mest sannolikt, säger någonting om framtida avkastning, mm. Mm. är eh, fondavgiften. Mm. Liksom, mm. Och ju lägre fondavgift, desto bättre. Mm. Nej, jag, jag kan bara hålla med. Det stämmer ju med eh, dels så att säga, den datan som jag har tittat på, ja. men också när man tänker på det eh, alltså lite mer logiskt. För Man kan tänka på det sättet att om man har någon som i det här exemplet betalar en procent betalar mer i avgift än någon annan, så det första du behöver göra varje år det är ju att slå den procenten och därefter slå den andra fonden. Så det börjar alltid om det vore ett lopp. så nästan som att om du har en lågkostnadsfond, att du, få, du fuskar lite för du får börja hela tiden liksom 50-100 meter framför mm. de andra om det är ett ja. 400 Och sen, sen hörde jag det faktiskt ett, ett schysst resonemang av han på SVT, ekonomireporten som jag glömmer vad han heter. Alexander Norén. Ja, och han sa också så här, dessutom sa han, om det är någon sån här förvaltare som skulle komma på något superbra sätt att slå index, ja så hade han ju garanterat tagit avgifter så att det överskottet inte hade tillfallit spararna. Yeah. Liksom, och, om de flesta accepterar ganska dåliga, varför skulle han ge eller hon ge bort mer avkastning? Mm. Vilket också var såhär, ja, det är ju sant. Mm. Det har jag liksom inte heller eh, tänkt på. Men du, jag tänker så här: är där eh, några vanliga liksom så här myter eller eh, liksom kring det här med avgift som liksom missförstånd eller missuppfattning som du skulle säga, Gud, jag hade velat att fler visste detta. Nej, men eh, nej, det är inte så alltså mytomspunnet mm. eller så mycket, ska vi säga. Eh, utan det är rätt, lite, rätt hård fakta, men som är väldigt ointuitiv och svår för oss att ta oss till. Och det är väl om man ska sammanfatta det här egentligen. att. Jo, men avgifter, det är bara att, lite som Russell Kinnell är inne på. Mm. Det är otroligt viktigt för din framtida avkastning, just för att ge bort pengar det är någon annan som får de pengarna i den avgiften och gör det varje år och det är svårt att hålla koll på det. Ja, och det, är, det är egentligen rätt det är rätt, det är rätt enkelt och liksom rakt fram. Mm. Ja, absolut. Men jag skulle ändå säga så här att, att hellre, alltså så här, i valet mellan historisk avkastning och fondavgift, titta hellre på fondavgiften än på den historiska avkastningen. Och, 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 men vad skulle du säga så här rimligt? Jag brukar alltid säga, jag har sagt i många år, till och med innan ni startade, mm. 0,4 procent tycker jag är så här max vad man ska ligga Vissa har till och med sagt att du har bara sagt det för att lysa och lägga på 0,4. Mm. Jag bara, nej, jag har faktiskt sagt det sedan innan. Va, vad tänker du? Jag tycker det är en väldigt rimlig liksom, tumregel mm. alltså att, eh, i det spannet. Mm. För att eh, det, det innebär eh, det är att eh, om man då tänker liksom, på tio års sikt. Hur mycket pengar blir det här som går till en plattform eller det systemets systemet förvalta pengarna? om ja, Det blir lite, en bit under 5% och det är ändå rätt mycket pengar mm. i så fall. Eh, samtidigt så krävs det en viss avgift för att drifta plattformar så att jag skulle inte säga liksom att... Jag, jag tycker om du kommer upp liksom för mycket över den nivån, då blir det liksom inte rimligt mm. som är kostnadsmässigt. Nu kan vi prata om det för att nu har man omklassificerat lite olika typer av kostnader, så man måste tänka lite annorlunda på avgifter och kostnader än man gjort tidigare. Mm. Men Så. kommer vi behöva förändra, för det var en fråga frågorna jag tänkte vi ska gå igenom, det, men behöver vi förändra den här regeln med denna nya lagstiftning? Ska vi säga 0,5 procent eller Kan du fortfarande säga 0,4? Jag tycker att man kan säga, och det här blir kanske lite komplext, men om man säger mycket avgifter betalar jag till fondbolaget? Alltså, eller till den plattform jag befinner mig på, etc. Då att De avgifterna är liksom, det tycker jag är en bra tumregel. Liksom mm. Att ligga under 0,4. Det som är nytt nu och som vi kommer komma in på, det är att om man vill köpa eh, så att säga, aktier eller obligationer i småbolag. Mm. Eller om man vill köpa i eh, ränteinstrument i det man kallar för developing markets. I eh, Indien till exempel. Då ska man nu framöver lägga på någonting som kallas en indirekt kostnad och en spread som också mm. man visar upp. Och Den kan då bli något högre. Det är något man inte har separerat ut tidigare. Mm. Så att man lägger in den typen av indirekta kostnader, då kan man hamna lite över 0,4. Men om man tittar vad betalar jag till fondbolaget, de direkta kostnader jag betalar. Ja, men det en, den, den tumregeln den håller, ja, den håller väl. Mm. Men du, jag tänker att vi ska bryta ner. Mm olika typer av kostnader. Ja. Och Jag tänker att jag kastar upp några, några avgifter och så får du förklara vad de är och varför de är så. Och Så får vi se, testar vi. Vanligaste, så här, förvaltningsavgift, mm. det är väl den vanligaste som jag tror de flesta känner till. Hur skulle du beskriva förvaltningsavgift? Det ska jag säga. Det är den avgiften som man tar ut i fonden, av fonden, och som går till fondbolaget för att man förvaltar fonden helt enkelt. Så att eh, Det är det som blir så att säga, en löpande, en säker intäkt från fonden till fondbolaget. Mm. Så om du har en förvaltningsavgift som är säg, ja, för att göra lite enkelt, liksom 1%, procent. Eh, så är det en procent per år som fondbolaget får intäkter av det som finns i fonden och man får det vått och tort oavsett hur det går för fonden. Och Det har man för att täcka fondens löner i fondbolaget, för att täcka regel-efterlevnad, compliance, revision, system, allt det. Mm -hmm. Och Sen det som då blir över i slutändan blir en vinst för fondbolaget. Men mm. redan här ja. skulle jag säga så här, att så kan man trilla i diket. Ja. För att går man in då på en nätmäklare så står det fondavgift, så står det 0,44 och så står det varav förvaltningsavgift, tror jag att det står. Mm. Det kanske står årsavgift. Och så är det så här 0,4. Men grejen är ju så här, jag påstår ju så här, det där är ju en halvsanning. För att jag vet till exempel med nätmäklarna, så är det ju inte ovanligt att man delar den kostnaden. så att fondbolaget får ju bara hälften av den avgiften. Och Ändå kallar vi det också liksom förvaltningsavgift. Så att om mm. en fond på Avanza kostar en procent, så ja. tar ju ofta Avanza eller Nordnet. Alltså skitsamma, men då ja. får ju de ofta halva. Det är ju så de ja, tjänar visst. pengar. Ja, ja, Man kan, ja, och här är det lite, och det är därför vi kommer prata lite mer om klippförordningen mm. och därför mm. jag tycker att den är så bra, för att den förtydligar det här lite. Och Det har funnits lite historiskt lite olika sätt att förklara de här kostnaderna. Så att ofta, Jag tror det är en kostnad som, som kanske referera till här, det är det man kallar för årlig avgift. Mm. Och Då utöver förvaltningsavgiften, om du har till exempel fond i fonder, där det investeras i fonder det finns en ytterligare kostnad, då brukar man plussa på den till förvaltningsavgiften för att få årlig avgift mm. i det. Så att så det, det är en liten så att säga, mm. en skillnad där helt Men för, för Det kallar man väl ibland för plattformsavgift, har jag för mig. Eller distributionsavgift, eller var det någon som tror jag kallade det. Ja, alltså det, det kan vara så, för att och det här ser lite olika ut på olika ställen, men som det ofta är att om du är en distributör av fonder så behöver du ha en sätt att få din verksamhet att fungera. och Det finns då olika sätt att ta betalt, men det vanligaste sättet att få betalt det är att man betalar en distributionsavgift på den plattformen. så Då får man ta från fondbolaget och ser man det här var intäkter. Mm. Jag har fått det från förvaltningsavgiften och sen har man en kostnad för att distribueras som då är den provisionen som betalas tillbaka. Mm. Och här tycker jag att det har blivit liksom väldigt mycket tydligare och bättre över åren. Så nu ofta på, Jag vet inte, jag kan inte säga det på alla delar, men just på, liksom, på nätmäklarna så brukar det vara tydligt vad som är deras del. Mm. Så Vi har, har gradvis liksom en förbättring hela tiden, tycker jag, i transparensen kring mm. sen, sen kommer ju nästa, eh, som är så här ofta eh, som man inte tänker på, men växlingsavgifter. Mm. för de, de vet ju att ni drabbas av. Ja. Eh, och Ofta, till exempel på nätmäklarna, så är det inte ovanligt att de är 0,25. Alltså 0,25 och Då är, tas ju de ofta både vid köp och sälj. Mm. Så köper till exempel ett amerikanskt värdepapper eller ett värdepapper i en annan valuta än svenska kronor, så betalar jag 0,25 25. Mm. Uh, någon kommentar kring det? Det är viktigt att hålla koll på, speciellt om man investerar internationellt. Det var mm. därför vi var inne på att om du bara vill så att säga, minimera dina avgifter, då är det bra bara att bara köpa i Sverige, för då får du inga växlingsavgifter överhuvudtaget. Vi försöker optimera de här växlingsavgifterna. Vad betalar ni i växlingsavgift? Det varierar lite, men det är några baspunkter mellan köp och sälj som det rör sig om. Och en mm. baspunkt är 0,01 procent, så vi försöker förhandla upp det här och få det så billigt som möjligt. Och det, det är också sen en fördel när man handlar eh, som vi gör, för då handlar vi miljonbelopp varje tillfälle. Och Då är det ja. lättare att förhandla ner de avgifterna ja. än om man köper... Eh, så att en aktie. För att vara fritt för 1000 kronor ja, på avancen? Ja, ja Då är det svårare att förhandla dem. Och, men den här avgiften är lite annorlunda. För att Jag skulle säga att det här blir mer av en... Eh, här måste man vara med lite, för att det är lite mer av en indirekt avgift. Eh, så att... Om man tänker på en direkt avgift. Det är någonting du kanske du köper en aktie, du betalar ett kortage, Då kan du se exakt liksom vad, vad den avgiften var så att säga i kronor. Här tas avgiften. Det är inte så att du säger att om du vill handla i en valuta, då, det kan variera. så Det kan vara en fast summa, men det kan också vara vad man säger mellan en bid-ask-spread. Mm. Så att det är någon som säger att jo, men jag är beredd att sälja den här valutan till dig för 10 kronor. Men om jag köper den av dig, så köper jag den för 9,98. Ja, – det det Om man är utomlands och så går man förbi ett växlingskontor, ja, precis. Så, så har de alltid så olika kurser om du ska sälja dina svenska ja, ja. pengar. Mm. Och, då, och de tjänar alltid pengar. – och, och då tar man betalt i och med hur långt man sätter dem från varandra. Ja. Så på det sättet så, så få, och Det är det man kallar för liksom en köp-sälj. Mm. säger man inte så Man ser ofta engelska. Be Spread. spread, mm. Då tar man betalt däremellan. Mm. Men, så, men, så. men jag tänker så här. Och, och, om vi backar ett steg så är det så här. Ett om, så här tänker jag. Ja. Jag kanske tänker fel. Men om jag till exempel ska köpa. Om jag, inte, nu, jag har min lek och lärhink bredvid min, min, mina dysterpengar. Så går jag in på Avanza och, eller Nordnet och så ska jag köpa en amerikansk ETF och så ska jag köpa den för 10 000 kronor. Mm. Så kommer jag först betala, då, vad blir det, 250 kronor i växlingsavgift. Nej, jag pallar inte matten. <laughs> 25. 25. <laughs> okay, äh, men det vänta, 10 procent 10, 10, 10 är 1000 kronor och 1 procent är 100 kronor. Ja, men Det blir eh, 25 kronor. Mm. Då kommer jag betala. Så på den här 10 000 kronor jag betala 25 kronor eh, mm. växlingsavgift. Och, och Detta tänker jag är viktigt, för köp. Om man då har en fond eh, som, som har en avgift på 0,10 men sen så gör du både en köp och säljtransaktion inom samma år. Då har du betalat 0,5 bara i växling. Ja. Mm. Och Det påverkar ju definitivt mm. liksom, avkastning. Och Det tänker man inte på. och Den räknas ju inte med. Den syns ju inte i någon, avgift. äh, någon avgiftsammanställning Det gör det nu och det är det som är det bra med den här nya förordningen. Så att, att även om jag ska köpa så kommer det stå så här, okej, okay, den kostar 0,10, men när du köper den så kommer det ske en växling, så då kostar den 0,35. Eller dess det, interna det, när den det, handlar det, i Brasilien. Det, kommer finnas, det finns en uh, ny rad som heter transaktionskostnader. Ja. Men är det, det mina transaktionskostnader eller dess? Ja, det är fondens transaktionskostnader. Precis, så, att, så då kommer dess, när den köper de brasilianska papprena, ja. så kommer det vara redovisat. Ja. Men det kommer fortfarande inte vara redovisat mitt insteg in i, i den fonden. Nej, och det är för att den fonden... Eh, om man ska säga, titta lite på hur den, eh, fondbolaget tänker, så är ju att den säger att, men om du vill vi andelsägare i den här fonden, då mm. måste du köpa det och så kan det finnas olika andelsklasser. så Du kan välja om du blir andelsägare i svenska kronor, i euro eller liknande. Mm. Där väljer man alltid i Sverige, med svenska kronor. Så du mm. sätter in svenska kronor. Sen kommer pengarna in i fonden. Och En fond kan man säga det är ju ett, några, ett antal gemensamt ägda konton där du får en rätt till en andel. Mm. där i. Så att vad som händer där innan pengarna kommer in eller hur du Ja, det bryr, inte, det, kan inte det, de det bryr sig inte om. Det kan inte de Det bryr inte de om. Och det är därför för som vi har byggt upp det på Lysa. När du är svensk kund, när du sätter in liksom pengarna, så sätter du in dem i en svensk andelsklass mm. eh, i då Lysas fonder och sen går de fonderna ut i världen och mm. köper. Och då, sen när vi gör det, då kan vi poola alla transaktioner, så vi alltid ser till att det är miljonbelopp vi köper för. för Då får vi ner transaktionsavgifterna. Mm. Där. Så det, är, det är en del i så att säga hur det och Kanske därför man är lite nördig, för det påverkar väldigt mycket saker ting som är uppsatta hos oss också. Mm. Att få bort Klart. eller få ner avgifterna yeah. så effektivt som möjligt. Mm. Mm. Eh, nej men för, för att det där tänker jag, och det jag, är ju detta som gör att det, det blir liksom snabbt komplext. För Jag behöver hålla koll på liksom så här, min sida, deras sida ja. och, och hittills, så, så till exempel, många har inte tänkt på att ja, men jag betala växlingsavgift. Och Sen tänker ju inte många på att fonden i sig han behöver ju också mm. tänka på så här, okay, ja. vilka växlingsavgifter har vi, eller kortage liksom eller det som vi också kom in på där med spread. Alltså vad är skillnaden mellan köp och säljkurs? Och det, om jag inte minns fel så har ju inte fonder heller behövt redovisa spreadkostnader. Inte bara på valuta, utan när de köper ett papper så är det så att vissa som är så att Nej, men du kan köpa den för 10 kronor, eh, men de som vill sälja vill bara sälja för 10,50. Då, då är det ju liksom ingen, ingen balans Nej. och då, då är det ju en spread däremellan. Mm. Och Det har man inte behövt, om jag har förstått det rätt? Det, det stämmer precis så. Så att, som kostnads, så att Om man tar liksom ett, ett steg tillbaka mm. så finns det väldigt mycket olika dokument när man köper en fond. Men ett mm. här nyckeldokument det är det man i Sverige kallar för fondfaktablad, KID, mm. eh, eh, För om man är utomlands. Men fondfaktabladet eh, har sett ut på visst sätt och varit uppspesat med kostnader på ett, på ett visst sätt. Och nu har den den här nya Pripp-förordningen som står för package retail investment in sure space products. Så liksom, mm. EU älskar sina förkortningar. Ja. Du har liksom Mifid, du har Pripp, du har USITS, AIFMD. Ja. Det känns liksom supertråkigt. Men det som är bra med alla de här förkortningarna är att de bidrar till en mer harmoniserad och mer transparent finansmarknad. Så att, mm. de här förkortningarna de är väldigt bra, men sen blir det rätt ja. komplext rätt snabbt. Ja. Och där behöver man nu sätta upp kostnader det finns lite olika delar i den här så kan man säga men om vi ska fokusera på det som jag tycker är mest intressant mm. och spännande, då är det liksom den här kostnadssidan som man nu sätter upp på ett nytt sätt mm. jämfört med hur det har sett ut tidigare. Och Vad skulle du säga de stora skillnaderna? Det är just att man tar med transaktionskostnader på ett mm. annat sätt än tidigare. Och Det gör att vi har suttit och estimerat dem för fonder som vi har investerat i. Våra kunders medel tidigare, om det är liksom Vanguard eller om det är Blackrock eller vad det är och har försökt en diskussion med dem. För att, men det har inte funnits så att säga enhetligt. Utan nu finns det ett enhetligt sätt för transaktionskostnader. Och man har också tagit med de här spreadkostnaderna. Vilket gör att om man tittar på den totala kostnaden för alla fonder som redovisar det här nu, i princip har ju gått upp i Sverige. Mm. Ja. Därför. Ja. För att man lägger på de här extra kostnaderna. Men, men, men det där är viktigt också tror jag. Och, och mm. Återigen, det som blir lite klurigt. för att jag, jag, så här, jag kommer inte betala mer idag än vad jag betalade igår. Nej. Men det kommer, när jag tittar på siffrorna så kommer det se ut mer, för att nu är ju allt transparent. Ja. Innan blev ju det bara i form av lägre avkastning. Precis, så att det här är ju inga nya alltså, kostnader. Mm. Eh, de här transaktionskostnaderna, både de direkt och indirekt. men det är att de inte har varit uppspesade på det här sättet tidigare, mm. som mm. de nu blir. Mm. Och Det är någonting som i grunden då är väldigt positivt. Mm. Man får ha lite tunga rätt i när man tittar på dem för att förstå lite vad det är, för det finns två olika typer. Mm. Eh, som, som jag ser på då de här direkta kostnaderna som är kortage till exempel. Det finns en del som betalar provisioner eller andra, men framför allt courtage. Och sen den andra delen. Du, du, man kan säga den är väldigt synliga, du får en nota på det, du kan titta på alla noter i slutet av året. Nu pratar jag för fondbolaget, inte mm. för kunden, ja, men du kan liksom summera upp det fondbolaget. Så här mycket har vi betalat i kortage och sen kan du ha det i årsredovisningen på fondbolaget. Mm. Sen har du den andra kostnaden, men vad var spreadkostnaden? Och som vi estimerade så är det spreadkostnaden som är den största delen av de här nya transaktionskostnaderna. Den är nog uppåt 80 90 procent av det som totalt står under transaktionskostnader. Men hur effektivt köpte man och sålde den här aktien, obligationen, valutan, ETF-en? inom ramen för fonden. Och Då tittar man vid varje transaktion, så har man det man kallar för ett ankomstpris. Som är precis som när man tittar om man har tittat på en aktie, men precis som en valuta kan man säga. Men när jag är beredd att köpa den här. Det finns ett köp och sälj-spread. Så att, okej, okay, men jag vill köpa en aktie av företag X. Ja, men du kan köpa den för 100 kronor. Men om du vill sälja den så får du sälja den för 98 Och Sen finns det en viss volym tillgänglig vid varje sån här punkt. Så det kanske är någon som är beredd att sälja för 100 kronor, 5 000 och Då säger man att ankomstpriset är snittat mellan 98 och 100, så 99. Och Hur effektivt, så hur långt över 99 var du tvungen att gå mm. för att få tag i de här aktierna som du ville ha? Mm. Och Det blir då en extra kostnad. Så att. Det är en väldigt annan typ av kostnad kan man säga på ett sätt än den här direkta courtagekostnaden. Men det säger någonting om effektiviteten i handeln. Och det finns många aktörer i finansbranschen som får betalt inom den här bid ask-spreaden. Om du till exempel är en marketmaker. Nu är vi verkligen ner på de här nörddelarna. Så det är väldigt bra ändå att ha den och se den. Vad tänker du Caroline? Jag vet inte. Ja. Ah, ja. <laughs> Varför <laughs> tittar du på mig? <laughs> jag, jag tycker det är jag spännande. Måste jag försöker lyssna här nu och förstå detta. Jag tycker inte det är så lätt. Nej, Nej. det förstår jag. Och ja. Det här är väldigt... liksom... Ja. Äh... Men, men, så att, men jag, jag tänker om vi tar två, två tillbaka, så det det mm. steg tillbaka ett steg tillbaka och sen tar två steg fram. Så, så upplever jag så här, ja, men, det blir inte högre avgifter än vad det var tidigare. Nej. Det är nummer ett. Nej, det förstår jag. Ja. Mm. Nummer två, det blir tydligare redovisning mm. av de här avgifterna. Mm. Nummer tre, så skiljer man på direkta och indirekta kostnader. Ja, det är en så att, sätt som jag gör. Ja. ja. Och, och där tittar man på, så här, okay, men här vad betalar jag för att genomför, genomföra affären? Att någon köper, mm. liksom, att jag skickar ut någon och så säger de så här, okej, okay, men vi tar 100 kronor för att genomföra affären. Men sen ska du ju dessutom titta på vilken nivå genomför jag affären. Och Då är vi tillbaka på den där tavlan när man är utomlands och tittar på valutorna. Och Nu pratar vi inte om valutorna, utan nu pratar vi om enskilda aktien. Att här, när till exempel, Patrik kommer och jag ska köpa en miljon aktier. Mm. Ja, men då finns det bara, liksom, på det braiga priset, så finns det kanske bara 500 000 aktier. Sen får man betala mer för mm. de resterande 500 000. Yeah. Och Då får man betala mer eller mindre liksom runt det här. Och Innan har man inte behövt redovisa detta. Nej, men varför vill man nu göra det då? Ja, för att man kommer till exempel kunna se, så här, vem slarvar? Vem är duktig på det? För någon som är en dålig, dåligt implementerad fond kommer ju betala mer. Det med. Och, och, då, och detta är ju direkta pengar jag inte får något värde för. Så mm. jag Absolut, vill ju men är det för, är det för investerarens skull? Eller är det, är det liksom mångfacetterat? Varför, var, ja, varför, varför, men, men varför man gör det? Är det för att det ska bli rätt, mer rättvist att jämföra? Tänker jag. Ja, precis. Och då blir det en extra fond, blåslampa bara, för nu kan man se tydliga transaktionskostnaderna, vad de är för någonting. För att se hur effektiva är den här fonden när den handlar. Mm. Och Vad man kommer väl märka nu, gissar jag, är det inte så att det är vissa som har simmat utan badbrallar? liksom Att de kommer stå där med, brallan, med rumpan bar och vara så här, shit, nej men de var inte så effektiva. För jag tänker så här, för detta fattar jag ju inte från när var det? Corona 2021? Mm. När, när det är sig liksom, där under våren och man inte fick ut... Eh, liksom, vi hade Spiltans räntefond som bara låste allting. Så, man kunde inte få ut pengar från Avanza, ni blev ju också påverkade och massa mm. andra. Och det var så här, då lärde jag mig att tydligen mycket av handeln med räntor i Sverige, där är ingen automatisk marknadsplats, utan det är så här folk som ringer till varandra och liksom sätter de här priserna själva. Så att, om jag ska gissa, så skulle jag väl säga så att, att vi, räntefonderna borde ju se mycket dyrare ut eftersom de jobbar på en mycket mer ineffektiv marknad. Kan man säga så? Ja, så, så kan man... Så, Hängde så, du med? Ja, och så, mm. så blir det också. Om man tittar... Sen beror det lite kopplat till om det är så att man har globala liksom statsräntor. Ja, men då är det en lite mindre så att säga, spread, transaktionskostnad. Mm. Om det är så att man har eh, företagskrediter kanske speciellt, om man liksom, så, så blir de dyrare. Mm. Därmed Ju mer man kallar det för high yield-högkastade så ser man att spreaden är högre. Och Det är ofta för likviditeten, alltså tillgängligheten, är sämre och därför blir man här Så Jag tror liksom en snittspread, när vi, tittat på, vi har tagit in och tittat på all data som finns eh, i Sverige så är en snittspread på en fond som distribueras i Sverige som håller på med räntor ungefär 20 punkter. Så att jag, Min gissning är så att noll, typ, räntefonder borde idag öka med typ 0,2 procent. Om man tittar på liksom den totala kostnaden som bara summerar upp alltihop i eh, Fondfaktabladet, så mm. ungefär det i snittet. Ja. Ja, hur ser det ut för andra fonder? Aktiefonder, indexfonder? Jag ska säga för... Eh, Aktiefonder generellt sett så ligger det inte så mycket under 0,2 utan ungefär 0,17. ungefär. Ja. För indexfonder så brukar det vara betydligt lägre som det rör sig om. utan Där kanske det är 0,05, alltså 5 baspunkter ja. ungefär. och Då beror det lite på hur bred indexfonden är. Är det så att den bara investerar i Sverige? Ehm, så brukar det vara lite lägre. Om det är så att de investerar i USA så är det lite lägre. Om den investerar globalt, då är det lite högre. Ja. Så att, så att man, jag tänker att man kan tänka så här, att en fond som typ förra året eller som man är van tänker mm. så att tänka, den mm. kostar 0,2. Ja, då kommer den kosta 0,25. Om det är så här global ja. indexfond. Så den kommer att öka i, i, I kostnad? Men, i, men, men i, du kommer inte betala mer vad du gjorde förra året, för förra året hade den samma kostnader. Men det var bara du var, att jag inte var, såg. Då, du du såg, inte såg, inte. såg inte dem Nej, för, för det mail. fanns inte ja, ja, ett krav mm. på att rapportera ja. avgifter på det sättet. Så, att det, mm. det, vi har, så det vi har gjort liksom, historiskt, då har vi har haft liksom, en rad transaktionskostnader och sen har vi mm. tittat på vad våra fonder betalar för transaktionskostnader. Det som är nytt nu för oss är att vi får tillgång till även underliggande, vad har Vanguard betalat för transaktionskostnader? Vad har Blackrock betalat för transaktionskostnader? Ja. På ett strukturerat och enhetligt sätt. Mm. Den datan har inte varit det på samma sätt. Man har inte kunnat hitta det i de fondfaktabladen. Och Därutöver så finns det också då en metodik som är ett omfattande som säger de här indirekta transaktionskostnaderna, spreadkostnaderna, mm. hur man ska räkna ut dem. Så det mm. kan man göra också. Så att Du får en, hela den här bilden tillsammans. Och för mig är det väldigt bra, för det gör att det är väldigt svårt för mig att tänka på någon... Jag tycker att man får en väldigt bra överblick på liksom de kostnader som finns. Det blir ett annat mått på effektivitet i fonderna som man kan använda i sitt urval. Och Jag tycker att med det här så fångar man en tydlig helhet på alla kostnader och avgifter i fonder. Ja, men, och, och det gör man i hela EU? Ja, det gör man. I hela EU. Gör man det någon annanstans i världen också på det viset? Nej, nu, nu är det ju så att när jag tittar, för mig vetligen så är det här, gör man inte det i USA. Nu, nu har jag inte jag mm. jättebra koll på det, för mm. att när man säljer de här produkterna till europeiska investerare, då vill man att de ska vara, vi i alla fall ljusets produkter. Så mm. vi har inte så jättebra koll på vad som finns i andra delar av den anledningen. Mm. Så jag vet inte exakt, men jag tror inte att någon annan gör. Men, men till exempel så här, historiskt, när jag har jämfört er, så har, ni, så har jag gjort en egen så här, 100% aktieportfölj som vi har i formen, så här, bas Vi var så här, vi, vi ska se om vi är lika bra som Lysa. Mm. Eh, Och Då fick vi ihop en portfölj på typ 0,3 och sen såg vi att om man hade 100% aktier och ser så, så var det 0,30 3, mm. eh, kommer era er 0,33 nu öka? Eller liksom, jag brukar ju säga att man ska tänka på är 0,4. Ja. Kommer... Ja, det kommer att göra. För att så, att om man, så att det, är det som kommer att vara nytt nu är transaktionskostnaderna som mm. påverkar så att säga, våra fonder. kommer vi lägga på också mm. för våra aktiefonder. Och Det ska jag säga, det här kan ju ändras över tid, för det här är ju estimat. Så om någon lyssnar på det här om ett mm. år, då kan de här siffrorna se lite annorlunda ut. Jag tror inte mm. att de kommer skilja sig så mycket. Men då har vi mellan 0,02 och 0,06 i transaktionskostnader om man tittar mm. genom vår fond, underliggande fonder, direkta och indirekta kostnader. Mm. beroende på om det är hållbart eller om det är brett, om det är Sverige... Så, är så worst ska mm. ju säga att ni kommer öka på pappret med 0,06. På aktiesidan. Ja. På räntesidan är det lite mer, speciellt om man tittar på hållbara eh, fonderna. Så att, eh, och Där ligger det eh, mellan eh, 0,09 och 0,16. Mm om man räknar in den totala avgiften eftersom det är lite högre på räntan Så under snittet vad det ligger i Sverige och internationellt, men det blir liksom en högre siffra totalt. Ja. Mm. Så vad kommer vara max man betalar hos er? Så På aktiesidan, om man kör liksom 100% aktier, då kommer man ligga under den här 0,4. På räntesidan så kan man komma upp till, om man så kan jag säga att det är nästan inga kunder, som, det är väldigt få kunder som har liksom 100%, 100, 100 räntor hållbara. i just den här hållbara portföljen. Men då kommer man upp i ungefär 0,55 i totalt. Ja, bra. också att Om man vill veta exakt hur det påverkar eller hur det ser ut för ens eget sparande så finns ju det i inloggat läge på ja. Lysa. Vad tänker du Carro? Att, jag tänker inte så mycket. Jag bara häng, försöker hänga med. <laughs> men det här är... Nu har du Ja, men det går. Men just de här, ska vi säga, just de här transaktionsavgifterna, de är, mm. det är rätt komplext. Och man måste nästan, för att förstå exakt hur det går till, så behöver man egentligen sitta i branschen. Och jag tror att om man tänker lite som sparare, mm. då är det jättebra, för att då kan man säga att ja, men okej, men det finns transaktionsavgifter. Jag har ett hum om vad de här transaktionsavgifterna är. För man kan tänka på den här valutatavlan som är mm. köp, köp och sälj. Man kan tänka på courtage man betalar. Men, och sen kan man tänka på att ja, men jag förväntar mig att de som förvaltar mina pengar ska jobba med det här aktivt för att göra det här så bra som möjligt. Mm. Och, men du behöver inte... Annars är det lite mer kuriosa, så att säga, om du sparar i e fonder på det sättet. Jämfört med om du skulle handla själv, då gäller det att, vara lite mer, så att säga, och ha koll på de här grejerna. Mm. Mm. Och Jag tror det inte det är så många som tänker på spreadkostnader om de sitter och handlar själv. Nej, Nej. men eh, jag, jag tänker så här. hur, hur kommer man? Hur kommer finansbranschen för fin, Få branscher är så kreativa som finansbranschen. Så hur kommer man fuska med detta? Eh, alltså Fuska det, det är ett väldigt starkt ord. Eh, det är ju... hur, kommer man, hur, kommer, hur kommer man vara kreativ? Alltså, det är väl det som är, kan vara problemet. och Vi får ju se hur det här spelar ut sig. och ja. det gäller det att man är på bollen helt enkelt. Och, eh, det är rätt komplicerade förordningar. Det är rätt komplicerat om man handlar. Det är väldigt mycket data. Det finns bedömningar. det här så Jag tror det kan finnas en period nu innan det här har satt sig där olika fondbolag gör olika bedömningar kring vad deras indirekta kostnader är. Mm. Och Det är väl det som är... Vi får se hur det utvecklar sig. men Det kan finnas att om det finns det ett estimatbedömningskomponent som är kopplat till de här indirekta kostnaderna just eftersom du inte får den här tydliga notan på det. Utan det är på sin natur som du behöver estimera mer så är det inte säkert att alla estimerar på samma sätt. Så är vi där okej Turkiet du går in till den här handlaren, så kommer vi gå in och göra båda två samma affär, och så kommer jag tycka så här, fan jag gjorde en svinbra affär, ja. och du kommer tycka så här, han den jäveln lurar mig. Ja, men det kan vara så att... Han uh, ja, var bara att att du har en fond som har 300 innehav, ja. Och sen så handlar du liksom den fonden 200 dagar om året helt enkelt. Eh, det är alltid lite så här svårt. Mm. Så att det, det blir ju liksom eh, 3 000, 30 000, 60 000 transaktioner. Mm. Och de 60 000 transaktionerna ska du alla spesa upp. Och du ska säga exakt den tidpunkten. Vad var bid ask -spreaden. Mm. Och du ska jämföra ditt ankomstpris som vi pratade om tidigare mot slutpriset. Och sen ska du summera upp allt det här för att få liksom en total -kostnad. Eh, Så att det, det är en väl och det finns bra så att säga eh, det är så här man ska arbeta som ett fondbolag eller om du är en pensionsinvesterare. Mm. för ska hålla koll på dina transaktionsavgifter och mycket försvinner. Men det är ett otroligt stort arbete som ligger bakom det. Ja. Mm. Liksom för att få den datan och datan är inte alltid heller tillgänglig mm. eh, Just eftersom om du befinner dig till exempel på en utvecklingsmarknad så säger att du köper det här i, i Brasilien, en aktie. och Då är det inte bara vad jag köper av spreaden för att du måste också veta vad jag orderdjupet djupet. Mm. Så att det finns tillräckligt mycket där. Så att Det blir väldigt komplext väldigt snabbt. Mm. Men, det är en, men det är väldigt bra att man gör det. Men Det är därför jag säger att det hade varit trevligt att se de här direkta avgifterna indirekta avgifter, totala transaktionsavgifter. Så för då har du haft de hårda, de lite mjuka som säger väldigt mycket och sen totalen. Mm. istället för att ta ihop det till en. Så det är väl om jag hade ja. fått önska så hade jag ja. gjort det. Ja, Bara för man sitter och analyserar olika fonder. Ja. Vad tänker du själv om EU, alla de här lagstiftningarna som har kommit de senaste åren, om man väl säga ändå, ja. inom finans? Att, alltså är det är en bra grej väl? Jag Förutom att, det... att vi inte får köpa amerikanska fonder. Ja. Det var en dålig grej. Jo, men man, vad, vad vill det... man i EU? Ja. Liksom. Vill man att det ska bli mer man ska transparent? Bli... Ja, och mm. man vill att det ska bli... Alltså det finns en... Man finns en övergripande mål med EU som är att man ska... Som vi får se om man någonsin kommer till, men det är mm. att man vill ha en kapitalmarknadsunion. Och Det betyder att vi har inte en svensk kapitalmarknad, en norsk kapitalmarknad eller en tysk, utan vi har en stor kapitalmarknad där företag kan få finansiering från olika europeiska länder och finansiella bolag kan sälja sina tjänster till olika europeiska länder. Det är över landsgränserna. Det är något som är jättepositivt i grunden. För att Det som tenderar att hända annars är att vi har så små hemmamarknader så att först måste du bygga ett framgångsrikt bolag i Sverige Sen måste du hoppa över till andra länder och där börjar de egentligen från noll. Mm. i de länderna och så måste du bygga ja. i det landet och sen till nästa land. Samtidigt som du har amerikanska stora bolag som har en jättestor hemmamarknad. Bygger upp stora bolag och sen kommer de och tar Europa. Mm. Och Sen mm. är vi för små fragmenterade och Därför finns det en bra idé att ja, men vi kan utnyttja att befolkningsmässigt så är vi större än USA och därför kan man bygga upp europeiska bolag. Och Det är viktigt för också i framtiden liksom att ha en exportindustri för att kunna bygga stora svenska bolag liksom inom finans. Så Det tycker jag är jättepositivt. Sen att man lägger på olika krav för att höja transparensen kring avgifter. Det är också jättepositivt. Mm. Här kan man ju tänka sig att nu i Europa och jag ska återigen säga att jag vet inte exakt mm. hur man gör i USA men jag tror inte man visar indirekta transaktionsavgifter. Så att i Europa så har du en fond som du lägger på massor med olika avgifter. Sen ställer du en bredvid en amerikansk fond som har samma avgifter, som kanske är ännu värre. Men de bara redovisar en subdel av det. Mm. Då har du väldigt olika spelfält. Så på det sättet så är det väldigt positivt att du kan jämföra alla fonder på samma basis. Och För det behöver du ha lagstiftaren som säger att det ska se ut på ett visst sätt. Mm. Så att det är, Annars är det lätt att gå fel i tanken. Yeah. Och Nu får man ju tänka också på när man tittar egentligen, är det, om man går till eh, en bank eller mäklare som har implementerat man visar totala avgiften. Ja, men hur jämför jag det mot någon som eh, kanske ställer upp det på ett lite annorlunda sätt? Mm. För Det kommer se likadant ut i fondfaktabladen, men inte säkert att se det ser exakt likadant ut på olika plattformar. Mm. exakt. Och det hade kunnat... Och att försöka få det så enhetligt över länder som möjligt, eller åtminstone enhetligt i Sverige, det för, för Det där har ju varit mm. För jag jättestökigt. Avanza har ju redovisat eh, avgifterna på ett annat sätt än Nordnet. Så att mm. jag har ju haft hur många frågor i för, forumet som helst. Varför står det olika avgifter på Avanza och Nordnet? Det är ju inte helt trivialt. Nej. Nej. Snyggt! Jag tänker så här att vi har pratat över en timme, igen, yeah. om avgifter. Hur, är det någonting som vi borde ha frågat? Eller något som vi missat totalt, tänker du? Uh, nej, alltså det är, avgifter är ett väldigt viktigt ämne. Mm. Sen börjar man liksom, övergripande, så det som gäller att hålla koll på är liksom, vilka avgifter betalar jag och hur påverkar mm. det mitt sparande framgent? Hur påverkar det incitamenten för den mm. som jag betalar avgifter till? Sen har vi nördat rätt mycket och den kring den lagstiftning. nya lagstiftningen, som jag tycker är jättespännande. Där kan man då säga att det är bra att veta om att det finns en avgifter. Och att det kommer se, jag tänker så här, den behållningen där, så här, det kommer att se dyrare ut. Det kommer att se ut som att alla fonder har höjt priset. Ja. Men, men de har bara blivit tydligare. Du kommer inte betala mer än vad du gjorde förra året. Precis. Så det... Så att det, det det är bra mm. att ha med sig det också. Ja. Mm. Och då skulle vi kunna förändra vårt tumregel från 0,4 till 0,45-ish. Så ja. har man tagit höjd för transaktioner. Men... Beroende, för Där blir det ju lite svårare. Det är lite beroende på vilken fond det är. Så jag tycker ja. fortfarande det är rätt bra tumregel tumme. att ha kvar. så Jag ja. tycker inte man ska ändra det. Men sen eh, om man tittar till vad betalar man till fondbolaget de här, eh, i termer av avgifter, förvaltningsavgifter, hela Tutti, hela ja. den grejen. Sen så kan det se lite annorlunda ut med transaktions kostnaderna. Ja. Men, så att där kan det då bli något högre. Ja, men bra. Det en, en annan sån diskussion, vi har haft en jätte, jättelång diskussion med lite glimten i ögat. Så var så här, ska inte Lysa skaffa en mm. med, liksom, att Då tänker folk att ja, men nu när räntan är hög, då kommer ISK-skatten bli hög och då vill jag inte betala så hög skatt och då vill jag hellre betala på Eller ha en aktiefonddepå ja. och välja själv. Och Jag lutar väl då till lägret i forumet med Naita och, och andra som säger att det, även om ränt, när räntan går upp så kommer det fortfarande vara lönsamt med ISK. Eh, vad tänker du? Det finns ju... Eh, ja, men så blir det liksom för att det beror på vad du kan förvänta dig för avkastning mm. på eh, dina obligationer och eh, nu befinner vi oss i en sån miljö där en förväntad avkastning på obligationer är betydligt högre än det var mm. tidigare. och Det gör att den här schablonskatten på ISK, ISK kan gå upp som den har gjort men är det är fortfarande lönsamt. 0, jag tror 0,8... Är inte 0,8 för 2023? Det mm. tror jag att den är. Så ja. att, jag tror att brytgränsen idag är 3 Och i en aktiefond är, på, är den... Eh, då är det 30 på 30 ja, precis, ja. Men då är det också lite andra... <coughs> Så att, plus 0,12 procent i fondskatt. Ja, så att om vi... Så, så att det är... som man kan säga att om man tittar liksom på att man investerar i aktier och obligationer med de förväntade avkastningar där vi förväntar oss att det ligger ja. framöver. Då är fortfarande ISK bättre än en på. Ja, jag såg lite i den diskussionen och där hade man diskussioner på fondbolag, där, ja. eller fondbolag på företag, där tillhandahåller vi en depå eller kapitalförsäkring. Ja. Men där är det lite annorlunda för att där kan det vara så att ett företag kan ha förlustavdrag. Ja. och Då kan det vara så att det är bra att ha de pengarna på... Om man bara tänker från ett skatteperspektiv, ja. då kan man vilja välja att ha det på en depå för att använda ja. det mot de förlustavdragen och inte bli och Ja, Jag tänker att vi har bara tre minuter kvar på inspelningen. Min kamera ja. lägger av. Ja. Äh, Har du något nytt, sånt här sämsta rådet i finansbranschen? Sämsta rådet i finansbranschen? Ja, men det skulle väl... Äh, äh, jag skulle väl kanske säga att, eh, det är, att det är annorlunda nu än det har varit tidigare och därför på något sätt så behöver man ändra om i sin portfölj. Mm. Det är ju ofta så att nu i samband med att det är lite högre inflation och det är väldigt, alltså vi står inför en väldigt utmanande situation när man eh, från regeringshåll förutspår en recession de närmsta tre åren. och Det gör ju ofta att man får artiklar som säger att så här bör du göra nu, mm. baserat mm. på det som har hänt nu. Mm. Mm. Och Då är ju problemet att det brukar vara för sent, mm. som det är den här gången också. Och Så länge man kan vara uthållig i sin strategi så är det bättre att sitta still i båten. Liksom att ha en styrränta uppe på 3,5 procent är ingenting som är ovanligt i ett historiskt perspektiv mm. överhuvudtaget. Ehm, så att, eh, mm. det... för, att, för att citera Jack Bagel bara sitt där, gör för... ingenting. <laughs> Nope. <laughs> Gick den hem? Man brukar säga, don't just sit there, do something. Ja. Och han, han är, just, just sit there, there do nothing. Ja. Ja. Det var um, bra. Ja, det, då fick jag till <laughs> det ja. så skönt eh, i slutet. Ja. Patrik, ett fantastiskt stort tack som vanligt. Och tack, tack själva, jättetrevligt. Mm. Och tack för jobbet du och dina kollegor gör med Lisa, Vi är ju fans, som du vet. Tack. Mm. Tack så mycket.